Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag ligger och klappar Siri. De kommer alltid och myser när vi är. Så fort hon märker att vi vaknar. Nu ska hon inta sitt nästa offer. Jag har sovit jättedåligt. Jag tycker inte sovit någonting. Vi har tagit oss upp ur sängen. Ska äta frukost slash lunch. Jag tror vi ska göra äggröra och sen så tänkte jag kanske om vi ska göra scones kanske. Det hade varit gott för jag skulle vilja ha bröd med marmelad men vi har inget bröd. Så då tänker jag att vi får göra scones istället. Vi ska sätta på ugnen. Jag vet inte riktigt hur många grader var så då. 250 grader. Kolla så gott. Scones, äggröran, supergott kaffe. Det är lite äggröra. Mm. Men den var lite kall. Nu när jag sitter här så tänkte jag passa på att ta och redigera några bilder till Instagram. För jag tog ganska många bilder igår. Så ska jag redigera några och se om det passar in i flödet. Är du lade upp bilder på oss, Maja? Ja, det gjorde jag. Thank you for this brunch. Var det god? It was very nice. Yes. Sucking on my balls. Licking on my balls. Bitches, they know. Sticking my booty on my balls. My balls. Suck on my balls. Idag så är faktiskt tanken att jag ska ta lite bilder till Instagram. Jag behöver futta lite för att mitt lilla bibliotek av bilder har tagit slut. Och jag har väldigt mycket mörka bilder just nu och jag tycker om att blanda i mitt flöde. Så att det är lite ljus och lite mörkt. Annars tycker jag det ser lite konstigt ut. Jag har letat fram lite så här referensbilder som jag hittar på Pinterest som jag tycker är fina. Som jag ska ta lite inspiration ifrån. Så jag tänkte att ni kan vara med när jag fotar och sånt här så kan jag visa hur jag gör när jag tar vissa bilder och typ stylar lite och sånt här. Jag har ju alltid så här sagt till mig själv att om jag inte liksom är heltid på en arbetsplats så ska jag ta upp fotograferingen igen för att jag fotograferade jättemycket för. Alltså jättemycket. Och var jätteduktig på det. Men jag har ju tappat mycket för att jag har inte fotograferat på flera år. Och jag har ju då sagt att jag skulle ta upp det. Och det har jag inte då direkt gjort nu när jag faktiskt har tid till att göra det. Så det ska jag börja med nu. Jag ska börja fotografera igen. Och liksom, det behöver inte vara så här jättefancy med systemkameran och sånt här. Utan även bara foto med mobilen. Men att jag liksom tar upp det för att jag tycker det är jättekul att fotografera och styla inför fotografering och redigera och sånt. Alltså det är därför jag har min Instagram, för att jag tycker om att göra sånt och lägga upp bilder och göra ett flöde som passar ihop och ja, såna grejer. Jag tycker det är jättekul. Men idag blir det lite enklare bilder. Det blir inga bilder på mig. För jag försöker döda den här finnen jag har på hakan, så jag måste hela tiden gå och smörja in den med kräm. Och det funkar inte om jag har smink på mig och sen så orkar jag faktiskt inte sminka mig idag. Jag känner mig lite trött eftersom jag inte har sovit så bra. Alltså gud vad vår palm ser ut, jag ska visa er. Kolla på den, den ser så ledsen ut. Här om kvällen så bara vi hörde någonting. Vi låg i sängen och höll på att sova och så gick vi ut här. Då låg palmen ner på golvet. Två katter satt i den och bara åt. Så den tog ganska mycket stryk då. Så det var flera grenar och sånt som bröts, mer än vanligt. Och så fick vi gå upp och dammsuga för det kom jord över hela golvet. Ja, det var inte kul. Och det var hon där. Det var hon där som hade gjort det.
Jag måste verkligen starta den här tvätten. Jag stoppade in det i förrgår. Handdukar och lite så här massa vit tvätt. Så har jag inte startat den för att vi hade inte tid igår. Men idag måste jag verkligen tvätta. Det här är ren tvätt som vi inte har sorterat än. Varför vill den aldrig fungera med mina fingrar? Kom igen, fittmaskin, 60 grader. Så, nej. Nej, nu gjorde jag fel. Helvete. Varför ska det vara så jävla många knappar på den? 60, snabbare. Start. Som jag sa så har jag några så här referensbilder som jag tänkte utgå ifrån. Sen så hinner jag nog inte ta alla bilder som jag tänkt mig idag. Jag tänkte att jag ska ta några bilder utomhus också kanske. Vi får se hur det blir med det. Alltså jag kollade så här genom min Instagram häromdagen. Och sen även lite bilder och sånt här på mobilen. Och man märker verkligen, alltså när det är sommar, vår, vinter typ. Kanske inte vinter, men sommar och vår så tar jag jättemycket bilder och har lagt upp mycket bilder. Men när det liksom är, jag har typ inga höstbilder. Man märker verkligen så att jag tycker inte om hösten. För jag tar inte ett bilder. Och sen samma sak med vintern, alltså det är ju mörkt typ hela tiden. Men jag har ändå ganska många typ så här snöbilder. För det tycker jag är fint, alltså när snön ligger helt vit och det kanske är en solig dag. Det är ju jättemysigt. Okej, så jag har tre bilder som jag tänker att jag ska använda som inspiration och lite referens till bilderna som jag tänker ta idag. Och jag tror att jag börjar med den här bilden som... Nej, men där var Selma. Hej! Jag tänker att jag börjar med den här bilden där det ska vara en bok. Ja, jag behöver samla ihop lite saker och fixa. Jag tror det blir ganska bra att ta bilden här. I soffan här är ganska bra ljus. Här kom in lite solljus här också, så jag tror det blir fint. Alltså jag känner mig så ofräsch och äcklig idag. Oh. Så här tänker jag bli en bra plats. Jag tycker ju om att så här bygga upp lite olika texturer, lite olika material och lite sånt här. Så jag lägger denna här också. Sen så tänker jag denna kudden. Sen boken jag tänker att jag ska futta med. Det får faktiskt vara denna här. Kanske. Eller är det... Alla massa... bilder i denna. Jag lånar en Harry Potter-bok från Sebbe. Det kan jag vara ärlig med att säga att jag tycker inte om Harry Potter. Det är inte min grej. Och så vill jag också ha med en sån här god dricka på bilden. Så nu har jag gjort en kopp te här som jag sätter. Gud, det här känns inte stabilt. Och så lägger jag mina glasögon här. De tar inte så bra. Jag vet inte. Passar inte in så bra. Jag kommer använda mobilen för att ta bilderna, för det blir olika bild... vad säger jag? Det blir olika ljus beroende på om jag använder mobilen eller systemkameran. Och när det sen ska läggas upp i mitt flöde på... Hallå du, hoppa inte här. När jag ska lägga upp på mitt flöde på Instagram. Så ser det ibland konstigt ut när jag har bilder som inte är tagna med mobilen. Det saknas någonting här. Detta kan ju se lite konstigt ut. Så, då har jag fått några bilder. Till nästa foto så behöver jag bara byta kläder. Då öppnar vi garderoben. Ska vi se om vi kan hitta någonting här. Denna är ju väldigt fin. Oh, jag vet precis. Men den kanske inte är tvättad. Okej. Jag behöver ändå rensa här sen. Så jag bara drar ut allting. För här är alltså kaos. Här var det linnet jag letade efter. Så här mörkbrunt. Och sen kanske mina såna beige mjukisbyxor. Tror jag nog blir bra. Solen kommer ju in så himla fint här nu. Jag tycker om när det kommer lite så här
solglimtar. Åh nej! Nu spillde jag te över hela byxan. Så den sista villan, om jag kanske inte gör fler senare idag, vi får se. Det ska vara framför den här. För att man kan ju tända den här så ser det ut som att det är en eldstad. Så jag ska bara flytta på det som liksom är fult. Då tänker jag att det kanske får vara lite saker runt omkring så det ser lite roligare ut. Så jag... jag sätter denna här. Man kan ha dessa här. Jag vet inte om de kommer synas. Det ska vara lite så här mysigt, lite vinterkänsla. Så. Kudde. Sen så har vi den här filten, den jag brukar sova med. Tänk att den ska ha på mig. Jag tänker att vi bara kör teet. Man behöver inte göra exakt som alltså den här bilden. Jag ska tända de här också. Och nu kommer det låta jättemycket när jag startar den här. Jag tror den är sönder. Den har gått sönder något sätt nu när jag har flyttat och sånt här. För att det ska inte låta så mycket som det gör för den. Men det låter bara när man har lampan igång, inte när man har värmen igång. Så startar vi lampan. Det är typ... det är alldeles för ljust. Den här bilden får vi ta senare idag. Så det är alldeles för ljust. Jag tänkte att det skulle gå ändå. Men det är alldeles för ljust. Alltså sånt här tycker jag är ju skitkul. Att så här bygga upp en fotoplats och ta bilder och sånt. Det skulle jag verkligen vilja jobba med. Att fota produkter. Så jag hoppas att det kommer hända någon gång i mitt liv. Att jag kommer kunna göra det. För jag tycker verkligen det är skitkul. Och sen så kan ni även se hur lätt det är att fejka någonting på Instagram. Alltså hur lätt det är att bara så här bygga upp någonting som inte ens finns. Och liksom få till de här perfekta och jättefina fotorna. Som egentligen är helt fake. Men ja, som sagt, jag tycker det här är skitkul att göra såna här saker. Det skulle jag verkligen inte ha någonting emot att göra typ 24 timmar om dygnet. Men vi får vänta med den där bilden för det är alldeles för ljust. Så under tiden... när vi låter tiden gå så tänker jag att vi kan rensa i min garderob. För jag behöver rensa min ena hylla. För det är totalt kaos just nu. Det var den jag rev ut innan. Det är här problemet är. Den här hyllan. Alltså har jag ingen ordning. Även hyllan uppe. Jag når inte. Jag måste hämta en pall. Vi ska ju fixa här sen. För att vi ska ju köpa en byrå sen. Så vi ska ha på den väggen där. Och då kommer alla... alltså tröjor och allt sånt här som är här försvinna. Och så ska vi ha en stång här så man kan hänga kläder istället. Men just nu har vi ju det så här. Så jag ska bara försöka få ut allting så här vi har. Jag tror att det är grejer jag kan rensa bort. Här är mer mjukisbyxor. Alltså jag vet om med mjukisbyxor så länge. Men de bara låg längst in. Där uppe är träningskläder. Och det... det var mest Sebbes träningskläder. Han använder inte det ändå så det kan ligga där. Linnen och sånt lägger jag längst in för det kommer jag inte använda förrän det blir varmt igen. Frågan är ju varför de här ligger här, för de här ska hänga. Fast de är så, alltså jag måste lägga de här i ett sånt här bad med rengöring, eller så här vit rengöring, för det är så mycket fläckar på dem. Om det inte går bort för att slänga dem. Alltså
Alltså det här hade jag velat att det skulle hänga. För det här är ju tröja och linne som jag liksom använder mycket. Men jag vill hänga det här istället. Jag hatar ju hårt kläder, alltså så här vikta. För att man ser inte dem. Och om jag inte ser grejer så använder jag inte dem. Och jag har ju det lite så här färgsorterat. Min garderob. Annars blir jag galen. Så. Och så har vi mjukiströjan. Nu är här väldigt lite grejer. Här brukar vara mycket mer. Men det är för att allting ligger i tvätten. Så jag behöver verkligen efter den här tvätten som jag har gjort nu. Så behöver jag köra en tvätt med svarta kläder. Och sen behöver jag köra en tvätt till med annan 60-tvätt. Och så behöver jag tvätta några dagar till. För vi har alltså så himla mycket. Eller det är inte så länge sedan jag tvättade egentligen. Men jag vet inte, vi samlar på så himla mycket tvätt på bara en vecka. Men då var det här faktiskt färdigt. Känns mycket bättre. Nu är det lite mer ordning där. Och sen så kommer det ju bli ordentlig ordning sen. När vi har fått byrån. Då kommer det bli mycket, mycket bättre. Och som jag sagt så ska ju tvn upp på väggen. Så att den här möblen kan bort. Så att den här möblen kan bort, va? Så vi kan ta bort den här möblen. Sätta den i vardagsrummet istället. Så man kan öppna den garderoben där. Och så ska jag sätta en stång i den också. Och ha massa hängande kläder där. Så det kommer bli perfekt. Förhoppningsvis kan vi göra det i januari. För vi tänkte att vi skulle önska oss presentkort på Ikea. I julklapp. Så att vi kan köpa den här bion. Så kan vi göra om här inne i januari. Och så tänker jag att jag ska göra lite annorlunda här. Ändra lite ovanför sängen. Och ja, men så här, lite små piff. Så att här ser lite roligare ut. Annars är jag väldigt nöjd med hur sovrummet ser ut. Här är väldigt mysigt tycker jag. Men bara lite så här små piff. Så att det blir lite nytt och lite roligt. Jag tycker om att ändra om i min omgivning lite då och då. För att jag tröttnar ganska fort på saker. Och man behöver liksom inte köpa nytt. Utan jag tycker om att bara byta plats på grejer. Så känns gamla saker som nya. Jag tänkte att jag ska kolla igenom bilderna jag tog. Och redigera några. Jag håller på att ladda min mus. Och den är ju på undersidan. Så jag blir idiotisk. Så jag kan inte använda datorn just nu. Jag gör alltså all redigering på mobilen. Förutom när jag gör visningsbilder. Då gör jag dem i Photoshop på datorn. Men annars använder jag alltid Lightroom. Och sen så använder jag en app som heter Snapseed. Och det är de två apparna som jag alltid använder när jag redigerar bilder. För att jag tycker, alltså det blir mycket bättre på mobilen. Och det är lättare att redigera faktiskt. Så jag gör alltid det på mobilen. Och jag redigerar typ alla mina bilder på samma sätt. Jag har en sån här förinställning som jag själv har gjort i Lightroom. Som jag alltid använder. Så att alla bilder liksom går i typ samma färgskala. Och sen så använder jag alltid samma filter på Snapseed. Och sen så gör jag ju lite olika ändringar beroende på hur bilden liksom ser ut. Mina jävla brun utan solnaglar. Det ser jätteäckligt ut. Det är därför jag försöker ta bort. Alltså jag vet inte fan om det här ens blev bättre. Jag hoppas ingen zoomar in på min bild. Det ska jag. Ska jag printscreen skicka det. Så jävla taskig. Ja men det är sån här. Du visste när vi blev tillsammans. Nej det visste jag inte. Du var snäll mot mig innan vi blev tillsammans. Innan vi blev tillsammans ja. Ja. Nu visar jag bara lite så här hur jag redigerar. Men på Snapseed. Alltså jag älskar den här appen. Det här är jättesvårt att visa. Jag skulle ha gjort typ en screen. Grej istället. Men här är massa olika. Och så är det en som heter Kornig film. Och så använder jag alltid den här som heter B3. Och där kan man så här öka och minska på själva filtret. Så jag brukar alltid minska den. Och jag tycker om när bilderna är lite så här korniga. Så typ något sånt här känner jag mig väl ganska nöjd med. Sen har jag ett tips på den här appen. Snugg.
Och det är en sån här app som man får upp sitt Instagram-flöde plus bilder man själv kan lägga upp. Så kan man så här flytta och ändra och se vad som passar ihop. Så att man liksom kan kolla innan om ja, men någonting passar in i sitt flöde eller inte. Och hur man liksom skulle vilja lägga upp det. Och den tycker jag är jättehjälpsam. Den kostar pengar, men den kostar, när jag köpte den så kostade den bara en gång och den var inte så dyr. Så det är helt klart värt det. Och jag kan tipsa om Lightroom som kostar. Jag tror man kan använda den gratis kanske, men då kan man nog inte använda alla funktioner. Men jag har ju ett sånt här abonnemang med Photoshop, Lightroom och massa andra grejer som jag betalar. Jag tror det är typ 120 kronor i månaden. Så Lightroom kostar. Men sen Snapseed, den är gratis tror jag. Jag tror inte jag har betalt för den. Eller kanske möjligtvis, jag minns faktiskt inte. Men Snapseed är jättebra. Man kan göra extremt mycket med bara Snapseed. Och sen då Snug för att kolla flödet liksom, om det ser bra ut och sånt här. Så det är de tre apparna jag använder när jag redigerar och vill förhandsgranska om mitt flöde ser bra ut. Jag har faktiskt suttit vid datorn ganska länge. För att jag håller på att fixa med visningsbilderna och sånt här till hela bloggveckan. Och jag vill att alla liksom ska så här passa ihop med varandra så att man ser att de tillhör varandra liksom. Och det är lite jobb bakom det för att jag vill inte att det ska bli fult. Någonting som jag tycker är jättesvårt med YouTube, det är just visningsbilderna. För att jag tycker inte jag är så duktig på att göra visningsbilder och jag blir inte jätteofta nöjd med vad jag gör. Så jag försöker lägga ner mycket tid på det så att det ska bli bättre. Jag är ganska nöjd med det jag har gjort hittills, men ändå inte 100%. Vi får se hur det blir. Men nu skriker tvättmaskinen på mig. Så jag ska lägga in det här i torktumlaren och sen så ska jag lägga in en tvätt med svarta kläder. Jag letar aldrig på tiderna som står på tvättmaskinen och torktumlaren. Det kan stå 4 timmar på den och så stänger den av sig efter 2 timmar och är färdig. Så jag litar aldrig på tiderna som står där. Men jag tror att jag kommer hinna i alla fall hänga upp den svarta tvätten. Hinna bli färdig med det som är i torktumlaren. Tvätta en mörk 60-tvätt också. Och sen torktumla det också. Jag tror jag hinner det idag. Så är det inte jättemycket tvätt kvar. Jag fick en ny idé till ett foto som jag också vill ta. Jag tänkte att jag ska göra så här en flatlay på en outfit. Så jag tänker här. Alltså jag tycker ju om när solen lyser in lite så fint. Så här tror jag nog blir bra. Så här ser det ut nu. Alla bilder som jag liksom fotar kommer jag heller kanske inte lägga upp och publicera, utan ibland så är det ju bara bra att fota bara för att ja, men försöka hitta kanske lite nya tekniker och inte för att det är så särskilt liksom komplicerat med en mobilkamera. Det är väldigt simpelt att fota med en mobilkamera. Men alltså så här, man kan ju hela tiden bli bättre på att lägga upp grejerna fint och sånt. Så lite sånt som jag övar på. Nu ska vi se. Jag gjorde ju matlåda på det som blev över igår. Så vi har det här i den här lilla glassförpackningen. Här har vi maten. Oj vad äckligt det ser ut i den här lådan. Så äckligt ut. Ja, kolla.
Nu är det faktiskt lite mörkare här, så jag tänker att jag ska ta de där bilderna vid den här värmefläkten. Okej, jag tror fortfarande att det är lite för ljust. Vi stänger denna, så ska jag vänta lite tills solen har gått ner lite mer. Som ni kan se så har solen nästan gått ner. Så jag tänker att vi gör ett nytt försök och ett sista försök med att ta de här bilderna vid värmefläkten. När jag tar foto så tar jag alltid någonting och torkar av linserna. För det är ganska lätt att pilla med fingrarna eftersom det är mobilen utan att man tänker på det. Lite tråkigt om bilden blir lite suddig. Oj! Fick du något i halsen? Det var inte bra. Ska du kräka? Okej, nu tror jag faktiskt jag fick till en ganska bra bild. Jag känner mig så ren och fräsch nu efter duschen. Jag har tagit på mig nya mjukiskläder, gjort min hudvård. Nu ska jag göra guacamole. Så här är detta jag tänker använda. En avokado, tomat, vitlök, citron och sambal oleik. Och sen så kommer jag nog ha i lite salt också. Jag tänker vi börjar med avokadon. Så nu hoppas jag verkligen att det är fina avokado. Jag köper aldrig avokado bara för att... Alltså man får ju alltid en sån äcklig avokado. Den här var fin. Jag använder en gaffel för att... för att mosa. Vitlök. Så pressar jag i den. Den här vitlökspressen är verkligen alltså helt värdelös. Vi har en annan. För att den här är jättedålig. Och så ska vi ta sambal oleiken. Jag tar typ så här mycket. Det ska ju liksom inte ta över. Och så salt. Ska jag bara ta ett smakprov och se om det är gott. Mm. Det var jättegott. Jag tänkte att jag skulle svara på en dagens fråga innan jag tar och går och lägger mig i sängen. Tre saker ni alltid har i kylskåpet. Vi öppnar kylskåpet och kollar så ska vi se. En sak som vi alltid, alltid har i kylskåpet, det är Oakleys i kaffe. Jag dricker det här varenda dag. Någonting annat som alltid finns i vårt kylskåp, det är läsk. För att Sebbe är ju beroende av läsk. Han dricker läsk varenda dag. Så ofta är det Coca-Cola. Men även andra läskedrycker. Så det finns alltid, alltid, alltid i kylskåpet. Hej Sebbe. Hej. Hejsan. Oj, kan du lukta på den? Okej, tredje grejen får faktiskt vara ketchup. För det är också en sån här sak som alltid finns i vårt kylskåp. Inte för att vi använder ketchup till så här jättemycket maträtter. Men om vi äter till exempel spaghetti köttfärssås eller carbonara eller kanske lasagne. Så har vi alltid ketchup på. Så där fick ni en liten inblick i vårt kylskåp. Jag ska faktiskt ta och gå och lägga mig i sängen. Så jag tänkte att jag ska säga hej då till er. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar nästa vlogg i vloggfläckan. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.